Då hälsar vi hjärtligt välkomna till Idefjäll och Längdstadion. Just nu 6 km längdspår och vi laddar för fullt upp inför ett aktivitetsfyllt höstlov. Med längdskidåkning självklart, vi har höstmarknad och en massa härliga aktiviteter. Och varför inte träffa Aske här under höstlovet? Så läs mer på idefjäll.se och så ses vi här på fjället.